Teknik. Och det är inte jag som ska prata teknik, utan det är en ännu mer namnkunnig panel, varav en del, om man är, vad var, regeln var att om man var mer än 38 år så räknas man som 38 år. Jag ska introducera strax Bo Nordmark, som många av er känner. Bo har en väldigt, väldigt lång erfarenhet och spelar en väldigt central roll på många sätt på el- och energimarknaden, skulle jag vilja säga, både som kunnig och debattör och ledamot i Svenska Kraftnäts styrelse och ordförande i IVAs stora projekt om el, vägval el. Och Bosse har ju också en industriell bakgrund i ABB och annat. Vi hade ett, som ni kan förstå, ni som har ordnat konferenser av det här slaget, det gäller ju att få ihop en allsidig belysning, och det gäller att få människor som är intressanta. Och så ska vi prata teknik, så måste vi ha Bosse som talare. Och det sa vi, Bosse måste vara talare. Sen så skulle vi ha en bra samtalsledare, och någon föreslog Bo Nordmark. Och då satt vi med problemet att man kan inte vara både samtalsledare och deltagare. Men nu har vi gjort en innovation att det kan man visst, så det ska Bosse få vara. Och innan jag ber Bosse komma upp på scen ska jag också tala om att vi har en annan innovation. Så att det här passet pågår ungefär en timme, och sen så är det kaffepass. Och sen så kommer den här rollen som ordningsperson att tas över av min kollega Cecilia Hellner, som står här, som är biträdande kanslichef i Energikommissionen, men som också har en lång erfarenhet både i Svenska Kraftnät, i departement och myndigheter, men även internationellt. Så att Cecilia kommer att ta över ifrån kansliets sida någon gång vid två tider. Nu ber jag Bosse komma upp. Varsågod, Bosse. Tack så mycket. Det är alltså Bo Nordmark som är ordförande i projektet Vägval El som står här, som ska vara samtalsledare. Sen är det en annan Bo Nordmark som ska prata. Jag tycker det här ska vara jättespännande att prata teknik. Jag ska säga några få ord om Vägval El. Det är alltså ett projekt som IVA, Ingenjörsvetenskapsakademin, bedriver, där vi tittar på Sveriges framtida elförsörjning bortom 2030. Vi tittar alltså inte på hela energisystemet utan bara elsystemet. Men det är väldigt spännande, och det kommer att komma fram mycket intressant idé som vi delar med oss till alla i form av seminarier och rapporter och annat, och inte minst Energikommissionen. Nog om detta. Nu ska vi prata teknik. Och då kommer jag börja med att jag ska be Lina Bertling berätta om sin syn på ämnet el. Lina är ju professor i kraftsystemteknik. Dessutom är Lina, om ni är trött på att se mig i olika sammanhang, så kan jag säga att internationellt så syns Lina alltid när man pratar kraftsystem i alla sammanhang, och är ett av Sveriges ansikten utåt. Vi är väldigt stolta för det. Men nu ska ni få förmånen att lyssna på Lina här, live. Så välkommen, Lina. Tack. Hallå allesammans. Och tack för denna introduktion, Bo. Och Bo. Det är alldeles fantastiskt att vara här. Och som jag har sagt till några innan är att man kan inte tänka sig att avsluta en vecka på ett roligare sätt än en hel sal fylld med fantastiskt mycket kompetens och frågor kring elnätsfrågan, som är någonting som fascinerar mig massor. Och när jag funderade på hur jag skulle lyckas tala endast 10 minuter om detta ämne, så tänkte jag, oj då, jag måste nog börja med en bild. Och då tänkte jag, vad är det för bild som jag tänkte visa nu? Och då inser jag att nu blev det några sidor fler än vad som har planerat. Det här är min långa version, men då tar vi den. Elnätet är inte bara ett nät. För många av oss som har arbetat med nät under många år så brukar faktiskt det fascinerande är att när allt fungerar som det ska, då ser vi inte ens nätet. För det är det som är vår vits. Det är att leverera funktion. Funktion i el. Men det är en väldigt komplex infrastruktur, och den blir ju inte mindre komplex av den utveckling vi har sett nu. Och det jag hade tänkt fokusera på idag är utmaningar, och det är där det är så spännande att vara
ingenjör att jobba med teknik, för vi kan ju lösa det här. Vi har ju teknik att jobba med. Några kommentarer bara om elproduktionen som lägger en start för det vi pratar om. Den stora skillnaden som händer här nu, som vi vet, det är en stor satsning på förnyelsebara energislag. Där vindkraft, som numera är storskalig, gör en väldigt stor inverkan i världen. Och solenergi som vi hört nu också på morgonen. Men det som även också ökar är ju kärnkraft. Det vi är väldigt glada för naturligtvis är att kolkraften minskar så mycket i världen. Med tanke på att det här var min långa version så kommer jag gå förbi lite snabbt här. Det här var den bilden som jag började med idag. Många av er här i kommissionen var ju i Berlin nyligen. Och vi fortsatte resan till London där Bo var med. Och det här tycker jag är ett utomordentligt exempel på smarta elnät. Och vad är det vi ser för någonting? Jo, vi ser floden Themsen i London. Det här är taget från det moderna museet Tate Modern som är inrymt i en tidigare kraftstation. Finns ingen vackrare plats att ha modern konst än en tidigare fabrik. Vad är det vi zoomar in här lite grann så ser vi att det här är nämligen någonting häftigt. Det här är en tågstation som ligger då över Themsen och över den tågstationen så har man byggt solceller. Så det här är då lokal produktion av el som man konsumerar även lokalt. Och 50% av konsumtionen för den här tågstationen kan man då använda. Och det här råkar vara då världens faktiskt största projekt när det gäller el. Så vi har massa olika faktorer här. Vi producerar el från vad vi säger förnyelsebara energikällor. Vi gör det lokalt, vi använder det lokalt. Och finessen då kan vara att ansluta till nät. Och då har vi konceptet här. Det här är ett synnerligen bra exempel på smarta elnät. Idag och i framtiden. Och det vi understryker i framtiden det är att i dagsläget så räcker inte riktigt det här. Även om det här är världens så att säga, största solenergibro så är det fortfarande bara hälften av försörjningen som den här stationen behövs som man kan använda den av. Och vår tidigare talare här underströk att vi ska inte oroa oss att allting förändras nu när det kommer solenergi. Och det har han alldeles rätt i för att vi talar om småskalig produktion. Men den är en väldigt viktig del och det kommer förändra vårt samhälle. Väldigt kort om vad är smarta elnät så har jag valt ut två olika bilder som symboliserar, tycker jag, två av de huvuddelarna. Det ena är att vi har vårt traditionella kraftsystem. Det är väldigt effektivt att producera storskaligt. Vi överför på höga spänningar och vi transformerar ner till kunden. Det som är väldigt nytt här är att kunden är i centrum. Och vi talade tidigare på morgonen om det nya begreppet, prosumer. Alltså att en elkonsument kan även vara en elproducent lokalt och kan ansluta sig till nät. Och det här är det som förändrar en väldigt stor del. Även med då att man kan tänka sig att man har elfordon och kopplar in då. Så det här är en av de viktiga förändringarna. Och vi behöver då energilager för att kunna hantera de här bitarna. Den andra bilden jag tagit med visar mer symboliskt på att vi får in någonting annat helt nytt. Och det här vi brukar tala om ICT, kommunikation, styrmedel. Om vi har väldigt många små produktionskällor så kan vi aggregera det tillsammans och då motsvarar det en storskalig produktion. Och det här är någonting som kan ändra vårt kraftsystem väldigt stort. Och vi får in något vi kallar big data. Vi mäter massor av olika saker och vi har möjlighet att styra på ett helt annat sätt. Vi får in nya aktörer, IKEA, Google, Facebook och så vidare. Och här har vi en av kärnan då på smart grid. Det finns en hel del utmaningar. Och då går jag vidare. Det här är en bra summering tycker jag på tre olika områden för utmaningar som vi specifikt ser i Europa. Det ena är att skapa flexibiliteten. Vi har pratat om det tidigare på morgonen. När vi får in mer vad vi kallar intermittent elproduktion så behöver vi, det blir svårare att balansera produktion och konsumtion. Vi behöver en större flexibilitet.
Det ena är att vi behöver öka nätkapaciteten. Vi behöver helt enkelt installera mer effekt än vad vi behöver. Vi behöver öka möjligheten att överföra, bland annat då mellan olika länder. Den tredje punkten handlar om att vi får mer information, den här styrbarheten. Vi har, nätbolagen kan kommunicera på ett mycket mer intressant sätt med sina kunder. Så det är tre olika frågeställningar. Och här på den här bilden har jag försökt summera ett stort smörgåsbord av olika förändringar som leder till utmaningar. Och det som är så otroligt roligt här, det är ju att vi har väldigt mycket teknik för att arbeta med det här. Och om vi går igenom här listan, det ena är ju att vi behöver se över vår reglering och våra styrmodeller. Och det här vi har sett att man har använt olika metoder i olika länder. Och vi är inte hemma här, utan här är ett område vi behöver arbeta med. Men det är inte tekniklösningar i det fallet. Vi behöver förstärka vårt elnät. Vi har varit inne på det tidigare diskussionen idag, att när det gäller elnätet så är det en infrastruktur. Per definition så tar det tid. Och det är en av de faktorer som vi behöver reflektera över. Att det här är ingenting som vi snabbt kan ändra. Utan vi måste tänka långsiktigt och arbeta med långsiktiga planer när det gäller utbyggnaden av elnätet. Och ge förutsättningar för det. Vi ser en integrering mellan länder inom Europa, vilket kan ge mycket bra positiva synergier och även ett behov. Vi tidigare nämnde någon här, Danmark till exempel. De skulle aldrig kunna ha haft den utveckling de har haft om de inte varit sammanlänkade med Sverige och Norge. Så att den integreringen är mycket viktig och den kan vara mycket bra för att lösa energieffektivitet. Men den kräver också att vi ser över styrmodeller och utbyggnad av nät. Oj. Det där var inte. Jag håller på att öva teknik här i bläddring. Det var inte riktigt meningen. Nej men. Jösses. Nej. Ja, vi gör så här. När jag talar om de olika utmaningarna så är det viktigt helt enkelt att separera på tidsaspekten. Vad vi behöver göra nu och vad som kommer i framtiden. Och när det gäller nätfrågan så är det utmaningar i hela processen kring det här. Som i vissa delar är helt oberoende av vilken typ av produktion vi har. Och jag har listat upp här några idéer på där vi kan hitta mer information. Som många av er känner till så hade vi ett regeringsuppdrag nyligen som presenterades. Samordningsrådet för smarta elnät, där vi identifierade vissa områden. Och ett område är då transportsidan, där vi ser att vi kommer in med mer el. Vilket är en av de faktorer som påverkar nätsidan, där vi behöver energilager för att lösa det. Det finns väldigt mycket aktiviteter kring smarta elnät och en av de viktiga grundpelare här är att vi har olika behov och möjligheter i olika platser av världen. Sverige, liksom Norge, är väldigt unika i att vi har till exempel väldigt mycket storskalig vattenkraft. Jag höll en keynote i Singapore för några år sedan. Och stod i en stor sal med kostymklädda deltagare och pratade om vad som händer i Europa på smarta elnät. Och då så var det tid för frågor efteråt. Och det var ingen som ställde någon fråga alls. Lite genant. Och sen så satt någon och skruvade på sig längst fram. Och så räckte han upp handen och sa, ja men ni i Sverige, varför jobbar ni med det här? Och då blev jag först lite ställd och tänkte, ja. Och då inser jag ju att för väldigt många andra länder så förstår inte de riktigt varför vi ska jobba med smarta elnät. För vi har ingen kolkraft.
vi har inte samma problem. Vi har ett fungerande kraftnät. Det är inte som i Indien. Det är inte som i Danmark. Vi har helt andra förutsättningar. Däremot så handlar det om otroliga möjligheter. Och här så tror jag att det är väldigt viktigt att vi ser på skillnader och möjligheter där vi kan ta till oss. Och att vi reflekterar över varför vi jobbar med det här. Och där är det viktigt att återkomma till att vår huvuddrivkraft är ju att vi vill arbeta med ett uthålligt energisystem. Det är startpunkten varför vi arbetar med det här. Och då har vi bestämt att vi vill förändra vår elproduktion i landet. Och nu har tekniken gått bra och vi har fått fram konkurrenskraftig vindkraft. Vi ser att vi kan få in storskalig vindkraft. Och sen funderar vi nu på solenergi igen. Men vi måste hitta det här alternativen. Och där kommer då energilagring in. Så att det jag ser framför mig är att vi måste utreda de olika alternativ vi har. Och så måste vi underlätta för utbyggnad av nät. Vi måste försöka röja om det finns hinder för att göra det här. Och vi behöver fundera hur vi kan stimulera en utbyggnad. För som det ser ut idag så har vi begränsningar i att kunna överföra till större områden. Vi ser också på distributionssidan att det är en ny situation. Och där tror jag ju att vi kan utveckla den rollen. Och se över. Det kommer ofta upp den här diskussionen om vi ska ha en nätavgift eller inte. Och det är väl rätt självklart om man har någon som levererar en tjänst att man ska betala för det. Annars så har vi så att säga ingen marknad. Så att vi måste ju fundera lite över rollerna här. Och integrering av storskalig ny produktion. Hur vi kan hantera utlösningen där. Och helt enkelt möjligheter för energilagring. Avslutningsvis så dedikerar jag till Bo en bild från Frankrike. Jag kan ju inte hålla en presentation utan att ha med en enda bild med en vacker kraftstolpe. Och det här är från Grenoble. Och som ni ser så är det mycket vackra glasisolatorer här i grönt. Ni får jättegärna höra av er till mig. Och diskutera detta ämne mer. Jag nås enklast på e-post. Och jag ber om ursäkt att det här var min långa version som jag inte hade planerat att ge. Men jag hoppas att jag lyckades hålla ett intresse i alla fall. Tack så mycket. Tack så mycket. Du får återkomma alldeles strax. Då har vi hört den långa snabbversionen kan jag säga. Så om det var någon som fick lite flimmer där så kan ni ju fundera på vad ni såg för det var säkert väldigt spännande saker. Sen kan ni fråga om det. Nu ska vi till något helt annat. Per Eckermark på ABB, han arbetar med någonting så märkligt som heter FACTS. Och FACTS är alltså flexibla AC-system. Mikael nämnde att det mesta vi har är AC-lösningar och det finns faktiskt smarta AC-lösningar också. Och Per, han är globalt ansvarig för den teknologin inom ABB. Och globalt ansvar, det är väldigt fint ska ni veta. Så nu ska Per berätta både om det och annat. Välkommen. Tack så mycket. Tack. Ja, Per Ekmark heter jag på ABB. Kraftsystem och FACTS då specifikt. Ja, jag börjar med några korta ord om ABB först. Endast två bilder. Den här bilden beskriver det komplexa företaget ABB med 140 000 medarbetare på en enda bild. Så vi håller på med kraft och automation ungefär lika mycket. Och för våra kunder som är energibolag, industri, och transport och infrastruktur. Och vi jobbar globalt över alla regionerna och numera är vi rätt så lika spridda också. Vi har varit väldigt Europa-centrerade. Men vi har expanderat i Asien och vi har köpt in företag i Nordamerika också. Så det är kort. Och sen... En central del i ABB har alltid varit teknik, teknikutveckling och innovation. Och den här bilden kommer centralt från gruppen, från koncernen. Och det är lite kul att det är väldigt mycket svenska förtecken. När man lyfter fram fyra tekniksprång så är alla svenska eller utvecklade i Sverige. Första HVDC-överföringen tillsammans med Vattenfall 1954.
Och sen har vi idag utvecklat nya kabelsystem för 525 kilovolt, vilket innebär att vi kan leverera plastisolerade kabelsystem för alla egentligen Europas behov. Vi behöver inte gå högre i spänning. Och sen på automationssidan, första elektriska roboten och den här nya spännande tvåarmade roboten som kan samverka med människan. Så ser ni att vi försöker också visa att vi tror på solkraft genom att vi är med och sponsrar den här Solar Impulse-satsningen. Okej, jag skulle prata om överföring och tekniska utmaningar där. Och det här känner vi alla till och många har pratat om det här med den intermittenta kraften sol och vind och utmaningarna vi har där med att just att det är väderberoende, att det inte är på samma ställen produktionen som där vi byggde nätet. Vi hörde också om tekniska utmaningar. Ibrahim Baylan var inne på det här med svängmassa, frekvensstabilitet och reaktiv effekt och spänningshållning och så vidare. Och där tror vi att vi har lösningar som inte bara innebär att man behöver bygga nya generatorer. Vi har också, vad vi tror, en väldigt snabb utveckling på det här området. Lina visade det i sina bilder. Och jag har sett tal på att det globalt växer med 26% i ökningstakten. Det innebär att vi bygger lika mycket solvind just nu som är energiökningsbehovet. Det gör att vi kommer att pensionera CO2-genererande generering tack vare det. Att vi ökar det här lika mycket eller mer. Vi har kommit till den brytpunkten. Som ni kommer se så går också priset på det står för levelized cost of electricity. Ner över en femårsperiod på vind 58%, sol 78%. Så det sjunker väldigt snabbt. Vad kan vi göra då för att hantera det här? Ja, de här utmaningarna nätet som jag var inne på. Jo, vi kan jobba då med smartare överföring inom transmission och distribution. Jag kommer mer till det. Vi kan jobba med energilager. Om transmission och distribution är att flytta elektrisk energi geografiskt så handlar energilager om att flytta elektrisk energi över tid. Enkelt förklarat. Och sen har vi också smarta elnät då, som också många tidigare talare har varit inne på. Jag kommer mera till det sen. En central del i teknologierna för att hantera transmissions- och distributionsutmaningar är kraftelektroniken. Det ger oss en möjlighet att styra i nätet och också använda omvandla mellan AC och DC. Och där har vi då portföljen FACTS som är för växelströmsnäten. Och ni ser en bild här från Dallas där vi har levererat FACTS-anläggningar som hjälper staden Dallas att stänga av kolbaserad generering och trycka in massa vindkrafts elenergi från nordvästra Texas. Och sen har vi då högspänd likström också då, som är en väldigt bra lösning då för att överföra på långa avstånd. Kräver det mindre förluster, kräver mindre ledningsgata som ni ser här. Och vi har också hört pratas om det här med att gå över att på kabelöverföring, alltså krävs det likström. Och sen dessutom då en modern omriktare idag är en styrbar komponent i nätet och hjälper till att hantera både aktiv och reaktiv effekt oberoende av varandra. Och det gör att vi kan styra energiflödena i nätet. Ja, då kan man fundera på hur skulle vi kunna använda det här då i Sveriges avlånga land. Och till exempel FACTS då, för att hjälpa till att spänningshålla i södra delen av nätet när vi tar bort svängmassa och generering är ett bra exempel. FACTS för att förstärka och stabilisera inmatning till storstadsregionerna som växer. HVDC för att överföra energiöverflöd i norr ner till söder. Till exempel genom att konvertera en växelströmsledning till likström och på samma ledning få upp förmågan ett par, tre gånger. Och sen då energilager och några ord om det. Man kan tänka sig olika placeringar i nätet här på energilager. Dels på produktionssidan för att hantera produktionsoptimering. Och sen på distributionssidan då för att få till förbättrad elkvalitet, få ner förluster och få bättre utnyttjande av näten. Och sen
då på konsumentsidan för att balansera och sänka tariffen för industrier och konsumenter. Och här ser vi också, det har varit flera som har varit inne på det, att det här med regelverket bör hanteras då. Vem ska investera, vem ska äga energilagen i framtiden? Ska det vara nätägaren eller ska det vara på produktionssidan? Och där är inte det tydliggjort då. Men vi kan se att det kommer starkt, att här har priserna gått ner på battericeller med 50% på 5 år. Och vi behöver kanske 10 år till för att det ska vara ekonomiskt helt möjligt att bygga ut i stor skala i näten. Så 2 halveringar till då. Så, några avslutande ord om smarta elnät. Här är vi med på flera håll med piloter med våra viktiga kunder i Sverige. Och Sverige är väldigt långt framme här. Och Alf pratade tidigare om det här med Smart Grid Control Center. Där vi ligger och tittar på väderdata och gör en prognos för hur det kommer att blåsa om 6 timmar. Och hjälper operatören att ta rätt beslut i nätet och på så sätt få ner förluster och också minsta stressen för operatörer. På Gotland är vi med och jobbar med efterfrågestyrning och vi jobbar med nät med väldigt hög andel vindkraft. Och hur näten ska kunna vara bättre också och mer tillförlitliga. Och med Fortum i norra Djurgårdsstaden, så också för att få till aktiva konsumenter. Så en rad piloter och teknik på gång. Så att totalt sett så är det ett kraftnät i förändring. Och det är stora frågeställningar. Hur ska vi finansiera de investeringar som ska göras? Vem ska äga näten och så vidare? Vad vi tror från ABB är att vi har tekniken idag eller under utvecklande. Vi kommer att lösa de tekniska utmaningarna. Vi ser många buzzwords på den här bilden. Och det finns lösningar på gång på alla områden. Jag tänkte visa avslutningsvis ett exempel på ny teknik parad med mera så att säga gammal teknik, där vi har ett växelsömsnät på Åland och där vi har matat Åland från Sverige med en AC-kabel. Och nu har vi byggt en likströmsförbindelse från fastlandet till Finland. Och den här filmen är helt ny, den togs i september, där vi gjorde de slutliga proven när vi testade någonting som kallas Black Start. Det vill säga vi tänder ett helt svart nät via den här likströmsförbindelsen med vår teknik HVDC Lite. Och det har inte gått tidigare med gammal, så att säga, klassisk HVDC. Den här nya styrbara tekniken gör att man kan tända ett svart nät utan att starta upp någon generering på Åland. Så, tack för mig. Tack så mycket. Jag tror det var bluff det sista, men ni får fråga hur det där var nämligen en dröm att kunna göra så här, och jag ska kolla sen när det var sant. Då ska faktiskt jag lämna över till Bo Normark på Power Circle som ska berätta om energilager. Jag har jobbat mycket på Power Circle, nu jobbar jag som seniorrådgivare. Och ett av favoritområdena som Power Circle jobbar med, det har att göra med smarta nät och inte minst energilager, förutom elbilar och andra. Så, om jag får bildserien för där. Lagring som morgondagens del i morgondagens överföringsnät. För det första, varför behöver vi batterilager? Jag tror många var inne på det redan. Att man måste upprätthålla balansen mellan produktion och användning. Och det finns faktiskt åtminstone 4 sätt att göra det. Man kan traditionellt sett reglera produktionen.
Man kan styra användningen som många pratar om. Man kan balansera med hjälp av elnäten. Det är en väldigt bra metod. Och sist men inte minst så kan man göra det med energilager. Och det är väl det som vi kan säga att det visste vi också. För om man tittar på typ av energilager så finns det en mängd olika teknologier. Allt ifrån mekaniska lager, värmelager, elektriska lager, elektrokemiska lager och kemiska lager. Och den riktigt puritanska kan säga att det finns bara ett sätt att lagra el, och det är faktiskt i kondensatorer, de elektriska lagren. Men för en om man inte är riktigt lika noggrann så kan man säga att elektrokemiskt lager är ett batteri. Där stoppar man in el och det kommer ut el. Och det är förvillande likt ett ellager, vill jag påstå. Så jag kommer att prata mest faktiskt om de här elektrokemiska lagren. Och skälet att jag gör det är att det är det område där vi idag ser den särklassigt snabbaste utvecklingen. Sen kan man använda lager på väldigt många olika sätt. Den här visar dels på vänstra sidan vilka applikationer man har. Alltså vad kan man göra med hjälp av lagren? Och det är allt ifrån att man kan balansera kraft till att man kan förbättra nätkvalitet. Och det finns en massa olika användningsområden. På den högra delen så ser man då, om man nu tänker i tid och effekt, effekter på den horisontella skalan och tid på den vertikala, vilka teknologier passar bäst. För de passar nämligen olika väl i de olika områdena. Och det är ett av skälen att vi har många olika teknologier. Det här att lagra väldigt lång tid, väldigt mycket effekt, det tillämpar vi i Skandinavien inte minst i form av att vi lagrar vatten i vattenmagasin. Det är faktiskt så att det var någon från Norge här. Norge har hälften av hela Europas lagringskapacitet i vattenmagasin finns i Norge. 20% finns i Sverige och Finland. Så att de skandinaviska länderna har 70% av hela Europas lagringskapacitet. Men tittar man då på de här och så går man tillbaka till de elektrokemiska lagren, så täcker de faktiskt en ganska stor del av området. En förvånansvärd, det är liksom mitt i prick här. Och därför är det speciellt intressant att de elektrokemiska lagren, det vill säga batterier som vi i dagligt tal kallar, utvecklas så oerhört snabbt. Så. Det finns många olika nyttigheter med energilager. För att väldigt många pratar om man kan använda för slutanvändaren. Man kan reducera effektavgiften, det är bra. Man kan ta ut mindre effekt. Man kan få mindre energiavgift genom att man flyttar i tiden då det är billigt. Under förutsättning att man har ett regelverk som tillåter att man gör det. Och man kan medge ökad egenproduktion. Det här är bra för slutanvändarna. Men även distributionsföretagen kan minska nätförlusterna. Och framförallt kan man tänka sig att man kan minska nätinvesteringarna genom att man behöver ta ut mindre effekt. Och samma sak gäller transmissionsbolag och marknad. Där kan man minska nätinvesteringar och man kan få nya säljare av balanstjänst. Ett lager kan användas i balanstjänst. Igen, under förutsättning att det finns marknadsmekanismer. Sen så är det faktiskt så att man ska inte vara styr. Jag skrev förut vilka bolag det var. Men ni som är här som representerar energibolag, gå hem och kolla på era hemsidor. Ett energibolag skriver så här att el kan inte lagras. Det andra skriver att el kan inte lagras och bägge har fel. De som är närmast är en NGO, en icke-identifierad. Det finns en stor i Sverige. De är närmast sanningen. De säger att problemet är att elen inte kan lagras hur som helst. Och därför behöver vi idag producera den. Så att de var faktiskt närmast. Men som sagt, de som känner igen sig där, ni kan gå hem och titta på era hemsidor. Den här bilden, när energiministern var ny, det kommer du ihåg, då kallade du in ett antal personer för att vi skulle få ge vår syn på saken. Och jag var en av dem, det var många fler. Och då visade den här bilden. Och så sa jag då till ministern att det här gäller att se upp med. För det här är nämligen en teknik som utvecklas otroligt snabbt. Och jag kommer ihåg att då sa du till mig, det tror jag inte på riktigt. Men sen sa du att det ska vi kolla upp. Och det har du uppenbarligen gjort, det är mycket tacksam för. För i den här bilden, en sak ni ska kolla speciellt, det är prognosen för batteripriser 2020 var $200 per kilowattimme. Den ska vi återkomma till. Idag så har lager blivit ett jättehett ämne nere i Bryssel. Och då är det viktigt, då vet ni. Ristori, han är alltså då den högsta generalen för all R&D som bedrivs inom hela EU.
Och han säger, har sagt de här tre sakerna. Det ska bli en top priority. Det har varit underestimated too long. Och EU kommer att alla all tools available. Det vill säga att man kan styra forskningsagender och även innovation. Man kan styra pengar mot energilager. Så här sa inte det står i för ett år sedan. Det kan jag lova er. Sen är det andra organisationer som heller inte sa det här. EDSO, det är alltså då den organisation för alla distributionsföretag i Europa. De sa vid samma konferenser om att we will need storage at whatever cost. Det låter spännande, Anne. De tyckte, ja, du får fixa regelverk så de får vad som helst då. RT, det är alltså inte Europas mest progressiva TSO, det är den i Frankrike. Men de säger också att vi ska inte bara tänka konventionellt, vi ska bara tänka lite annat. Eurelectric är en samarbetsorganisation för alla elproducenter som heller inte är kända för att vara så framåt, om jag säger så. Men till och med de säger att nu ska vi titta på new market design och vi ska inte bara tänka oss att man ska balansera varje punkt, utan de också pratar om lager. Så att tunga organisationer pratar nu om, alla pratar om lager. Men vad skulle det vara värt om inte det här händer? Ni vet att det behövs en sån här messias som träder fram. Den här mannen, Elon Musk, han säger att han ska förändra hela bilindustrin. Och när var det senast som Dagens Nyheter hade en tvåsidig artikel som handlar om energi? Ja, det var när det här kom. Det var så en jättelansering när han lanserade en produkt som heter Powerwall. Och vad var Powerwall då? Jo, idag är det så att det som driver batteriutvecklingen i världen, det är inte kraftindustrin, det är bilindustrin. På grund av att man har enorma pengar, man satsar. BMW sa till exempel för några år sedan, deras utvecklingschef, att det har satsats mer pengar på batteriutveckling de senaste 3 åren jämfört med de senaste 100 åren. Och det är bilindustrin som satsar. Och vad var det man lanserade då? Ja, det var ett blått batteri. Sensationen var att man kan få det i olika färger. Det var en till sensation. Och det var att istället för att gömma undan batteriet i någon sorts konstig skåp så smäcker man ut på väggen. Så man kan säga, jag hade inte råd att köpa en Tesla med den batteri. Sen den stora sensationen var faktiskt priset. För man lanserade 2 produkter, ett för hushåll och ett för större lager. Det större lagret kostar alltså $250 per kilowattimme. Det är ungefär den prisnivå vi hade väntat oss 2020. Så det var 5 år i förtid. Så sensationen var designen och priset. Det är alltså inte nytt teknologiskt, men det är en ny energiaktör. Det sätter en ny nivå på prisen, ny modern design och har gett ett enormt genomslag på blotta tanken med distribuerade batterilager. Efter Tesla så har till exempel också Mercedes lanserat ett batteri som ser väldigt lika ut. Och de stora batteritillverkarna gör samma. Så nu skulle jag vilja säga att den viktigaste delen man kan använda ett batteri till, som ingen har pratat så mycket om här hittills, det är att man pratar om att man ska ha laststyrning i hushållen. Och då kan jag säga att den frågan kanske blir helt överflödig. Det är nämligen så att om man styr lasterna till hushåll så kan man typiskt minska maximala effektuttaget med ungefär 20%. Om man sätter in ett batteri som inte behövs så jättestort så kan man minska effektuttaget med 80%. Och det här är simuleringar som är gjorda på KTH kan jag säga. Vi tittar nu på ett stort antal fall och det ser ut som att man med mycket rimlig batteristorlek typiskt kan minska maximala effektuttaget med 80%. Och det är mycket. Sen kan man tvätta när man vill för övrigt också. Diska när man vill, ja, allting när man vill. Och då säger jag, det här bara för att ni ska väcka tanken åt det. Anta att samtliga hushåll, 5 miljoner i Sverige, under perioden 2020 till 2030 skaffar ett batterilager på minst 6 timmar. Totala kostnaden för att göra det med bedömd batterikostnadsutveckling blir 40-60 miljarder. Tycker ni det är jättemycket så kan jag säga att svenska konsumenter har de senaste 10 åren lagt 80 miljarder på att köpa värmepumpar. Det här är mindre. Och gör man det så kan man helt och hållet jämna ut effektförbrukningen. Man kan klara avbrott 6 timmar. Man köper el bara när det är billigt och man kan tillhandahålla systemtjänster. Sen skulle uppstå den fantastiskt intressanta situationen att man är ganska immun mot elavbrott. Det blir inte så jättekritiskt längre.
Det här är en teoretisk räkneövning, ska jag säga. Men den är lite intressant, för det är inga orimliga pengar. Så summering, vi kommer att behöva mer lager i samband med variabel elproduktion. Intresset ökar kraftigt. Jag vill hävda att framförallt på lokala batterilager. Det finns många möjliga nyttigheter för slutanvändarna. Ska det bli riktigt intressant så ska man då ha affärsmodeller så man kan sälja en del av tjänsterna uppåt i systemet. Det kan påverka mycket kraftigt effektuttaget och behov av så kallad säker kraft. Och sen det intressanta frågan, vem investerar? Jo, det blir kanske slutanvändarna. Men det kan vi prata mer om. För nu avslutar Bo Normark Power Circle och Bo Normark Vägvaler återinträder tillsammans med de två övriga talarna. Nu ska ni få fråga. Kom. Vi får öppna på det sen. Jag tyckte det var en trevlig tanke det här att ni skulle få kommentera. Jag ska inte göra det, men ni får kommentera lite grann varandra. Och faktiskt även det jag har sagt, jag ska inte säga emot det. Varsågod Lina. Ja, då vill jag väl plocka upp det här med energilager naturligtvis. Jag ser att det är ju en teknikutveckling som kommer få väldigt stort genomslag när det är löst, så att säga. Och där har det ju varit väldigt betydande. De bitar som Tesla till exempel har visat nu att det är ett rimligt alternativ med elfordon. Så det håller jag med om att det är en väldigt intressant utveckling där som jag tror kommer ge väldigt stort genomslag. Ja, men också, jag skulle också vilja kommentera det här med batterilager och olika typer av energilager. Och jag tror att det kommer få en betydande roll i elnäten framöver, eller i alla fall långt ut i näten och nära konsumenterna. Men jag tror ändå att vi kommer behöva ha en säker transmissionskapacitet. Så att jag tror att satsa på transmission är ändå någonting som vi behöver göra. Vi behöver bygga bort flaskhalsarna i vårt transmissionsnät. Vi behöver knyta oss upp till andra regioner. Så att en kombination med lager och bättre, starkare transmission och mer styrbar transmission tror jag på. Då tror jag vi lämnar över till frågor från publiken. Ni ska få, jag har några på slutet där till er också. Någon som har några frågor från publiken? Jo! Tack. Både nu på förmiddagen men också nu har vi haft väldigt mycket fokus på hushållen. Men vi har ju i Sverige en väldigt stor konsument, användare av el, och det är vår basindustri som ju står för någonstans 15% av elanvändningen i landet, och det är ganska relativt få jämfört med hushållen. Där är det ju inte bara mängden el utan också helt andra behov av effekt för en del av de här processerna. Jag skulle vilja gärna höra er syn på den här. Jag menar, det är inte omöjligt att se att den här utvecklingen, särskilt nu när den har accelererat, att vi kan hitta allt mer flexibla lösningar på hushållssidan. Men jag skulle gärna vilja höra ert perspektiv när det gäller den ganska stora basindustrin som ju är central för landet idag och kommer också vara det i framtiden rätt hanterat. Lina? Ja, i dagsläget har vi väldigt lågt elpris, vilket förmodligen är populärt på basindustrisidan. Men jag tror ju att man kan ju se redan idag att det kommer upp funderingar på att investera egen produktion. Och det vi ser till exempel i Finland, att det är ju faktiskt kraftindustrin som har finansierat kärnkraften som byggs där. Jag tror ju att vi framöver kommer återgå till en diskussion där väldigt känslig, så att säga, industri måste ju känna sig trygg i att det finns ett fungerande system. Och det är väl där som det är väldigt viktigt att vi får till en god investering i själva kraftsystemet. Så att vi kan känna oss att vi inte tummar på tillgängligheten. Det var en av mina, så att säga, huvudpunkter. Att vi får absolut inte
förstöra den kvalitet vi har i vårt kraftsystem idag. Och det är där som jag ser då att energilager är ett sätt att inte låta den här nya elproduktionen förstöra i vårt kraftsystem. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi är försiktiga där. Att vi gör väldigt goda analyser och underlättar för utbyggnaden av transmissionssystemet. Ja. Ministern sa ju själv att i alla de här frågeställningarna är nätet en central del. Och kanske inte lika debatterat. Vi pratar mycket om olika energislag och hur vi ska klara det och vi ska klara energibalansen. Men vi har effektbalansen också och jag tror ändå att vad det ser ut de närmsta åren så kommer vi ha ett energiöverskott. Vi exporterar idag, är det 20 terawattimmar eller någonting sånt. Och så energin klarar vi behöver klara effekten och behöver vi ha starkare transmissionsförmåga. Och det kan vi också, och dessutom då har vi en effektobalans i Sverige. Och det tror jag också vi kan lösa med modern teknik. Och det behöver inte vara roterande massor utan vi kan använda oss av kraftelektronik i högre grad för att klara av de utmaningarna. Titter. Ja, bara lite kort rapport. Jag kan meddela att vi ligger på nummer 3 nu i Sverige. Yes. Så att vi rör oss uppåt. Så vem äta? Keep it up. Det diskuteras ju, nät och lager är ju till viss del utbytbara. De kan ju konkurrera med varandra, men de kompletterar varandra också. Ska vi se det som konkurrenter? Behöver vi välja? Ska vi bara se att de kompletterar varandra? Och finns det några kostnadsaspekter på det här? Ska vi satsa mer på nät eller mer på lager? Och vad landar vi rent samhällsekonomiskt i de här frågorna också? Är det några som är inne på? Och sen en fråga som jag kan be Mikael Odenberg att suga lite på kanske till eftermiddagen här. Är det någon som vill undra över en tredje förbindelse mellan Norrland och Finland? Skulle det vara något? Kan det underlätta marknaden från Skellefteå in till Finland till exempel? Hur ser den kalkylen ut? Ja. Jag kan börja där, tack. Jag tror inte vi ska ställa de här frågorna emot varandra. Ett välfungerande energieffektivt system kräver storskalig produktion. Så att jag tror att vi har en väldigt stor andel storskalig. Det tror jag är viktigt och det ska vi fortsätta ha. Jag ser energilager som en möjlighet att hantera vissa tillfällen och vissa delar i systemet. Men de måste komplettera varandra. Så att säga. Kärnan i elkraftsystemet är fortfarande nätet och det kommer fortsätta att vara det. Så det skulle jag säga. Ja, jag håller med dig, Lina. Jag har sett ekonomiska studier som visar att det finns någon slags brytpunkt. När batteritekniken blir tillräckligt billig så blir det billigare att investera batterier än i transmission. Men jag tror ändå att det beror på lite vilken variation vi pratar om. Tittar vi på timmar, ja då är ju batterier klart och nära konsumenterna ett viktigt bidrag. Men vi har också säsongsvariationer och där behöver vi kunna klara av och föra över större mängder effekt tror jag. Så att, jag tror det blir både och. Jag tror det är ett säker investering att satsa på starkare transmission och samtidigt utveckla batteritekniken för att ha lagring nära konsumtionen. Jag tycker Harald Överholm som var här tidigare, han gav ett väldigt bra svar på frågan. Alltså, i Sverige så är det väldigt långt borta att man skulle koppla bort sig från näten, anser jag. För jag menar, vi har alltså då, för det första har vi olika perioder, olika årstider, mörkt ibland och så vidare. Vi kommer att behöva näten, men för ett annat ändamål. För det är väldigt viktigt. Sen när jag pratar om att man kan sänka effektuttaget, det finns andra faktorer som gör att det kommer öka effektuttaget. Och det är att ni har kanske sett att dagens elbilar har alltså ungefär 25 kilowattimmars batteri. Morgondagens, som kommer vara om 3 år, kommer att ha 75 kilowattimmar. Alltså det är 50 mila bilar. Och det behövs inte så många som snabbladdar sina 50 kilowatts batterier för att vi behöver näten. Så jag tror näten också, det är väl min bedömning att näten kommer att behövas, men de kommer att ha en annan roll faktiskt. Om jag går tillbaka till studier som man gör i vägval el visar ju att det maximala effektuttaget i nätet kommer att öka i framtiden och inte minska, även om konsumtionen minskar. Och det är på grund av att vi har ett behov av att trycka tillbaka all den här variabla produktionen ut i
nätet. Och om vi inte använder den så får man då lagra. Då måste den ut också. Så toppeffekten ökar. Mikaels nät kommer att behövas i alla scenarier. Ja, det var Daniel Torsson här från Mälardalens högskola. Jag hade en fråga till er om hur starkt nätet är i Sverige. Vi har ju byggt ett nät för direktverkande el, så det borde väl vara ganska starkt. Måste vi verkligen bygga ut nätet när vi har mer vindkraft i systemet? Eller är vårt nät tillräckligt starkt redan idag? Ja, det är säkert en fråga för Mikael här egentligen då, men vi ser väl att vi har flaskhalsar i nätet. Det är väl, vi har vissa snitt som där vi har behov av att öka. Jag har sett någon studie där att vi tror att i norra Sverige genomsnitt 1 eller 2 där vi behöver öka med 40%. Och sen så har vi också en obalans i södra Sverige. Så att, ja, Mikael, kommentera gärna. Du håller med? Ja, bra. Mikael nickar kan jag säga. Jag kan gärna lägga till där. Vi har ju byggt vårt nät för att vi ska använda den installerade kapacitet vi har på ett effektivt sätt. Det ser ut, om vi lyssnar på framtida planer nu, så ser det ut som att vi kommer att investera i väldigt mycket mer kapacitet, vilket förmodligen då leder på lång sikt att vi vill exportera mer. Så att jag tror att det vi ser framför oss är väl att vi kommer förändra mixen av elproduktion, vilket gör att det system vi har idag är inte optimalt längre. Det är så jag ser det. Så att det system vi har idag är väldigt effektivt, väldigt bra. Men de förändringar vi ser som kommer nu ställer nya krav. Så att säga. Och då behöver vi förstärka transmissionen. Precis. Och dessutom, vi har ju ett energiöverskott idag och vi vill få ut det på kontinenten. Kontinenten vill dra nytta av den möjlighet till balanskraft som vi har i Norden. Och vi har sett att stärka upp utlandsförbindelserna. Det finns flera sådana projekt under genomförande nu. Norge bygger 2 stora länkar, en till Tyskland och en till England, där då norsk vattenkraft paras ihop med vindkraftsbaserad generering då i Tyskland och England. Och där blir det väldigt bra systemoptimering då på regional nivå istället för på landsnivå. Jag kan ha en kommentar. För det vore förmätet att säga att vi inte kommer förändra hur vi bygger näten. För det vore ju märkligt om vi skulle fortsätta bygga exakt likadant. Va? Ni vet att vi dimensionerar ju näten i Sverige efter Welanders former som är från 50-talet. Va? Det får väl komma någon Welander 2, tror jag, här kanske. Men än så länge så finns det inget så vi fortsätter att bygga precis lika, va? Med samma regler. Och där tror jag det kommer att bli förändringar. Det är väl, men som sagt, att det är en lång väg att gå att koppla bort helt från våra starka nät. Men det kan finnas något mellanting, tror jag. Någon mer fråga? Ja. Peter Nohop på Vinnova här. En fråga om regleringen är bra som den är eller om vi behöver förändra snabbare. Powerwall som du använder som exempel är förberedda med elektronik och styrsystem för att kopplas ihop till mikronät. Men det ser vi inga tester på och inte så stor tillåtelse till eller förståelse för egentligen på nationell nivå i Sverige. Medan teknikutvecklingen internationell är explosiv på det området och tillämpningen även av den teknologin. Begränsar vi oss eller skulle vi kunna ta tillvara på internationell utveckling bättre även inom ramen för det svenska? Lina. Jag kan väl säga att en av de här bilderna som jag bläddrade förbi lite snabbt är en rapport som man gör inom Europa där man har sammanställt olika smart grid-projekt i Europa. Och vi har varit väldigt tidiga och satsat väldigt mycket inom det området. Och det man har gjort som är väldigt bra är att man har sammanställt erfarenheter där. Och när man har sett erfarenheter från de här ungefär 500 projekten i Europa så har det varit faktiskt inte teknikfrågorna som varit de stora problemet, utan det har varit just reglermodeller, incitament, styrmodeller, aktörer och så vidare.
Och det tycker jag var väldigt intressant, att de stora problemen har inte varit just att lösa tekniken, utan att det är nya aktörer som samarbetar. Man är fast, så att utan att kunna säga att jag har något svar på det, så säger jag, ja, jag tror att vi behöver definitivt se över hur vi styr det här, hur vårt regelverk ser ut, hur vi kan uppmuntra nya typer av lösningar och mikrosystem. Så jag tror att det är en flaskhals. Och det visar den här studien att det definitivt finns massor av utmaningar att samarbeta mellan nya aktörer och bygga upp nya system. Jag håller med där också, men jag var inne på det i mitt föredrag, att vi har mycket av tekniken idag eller på väg ut, och vi testar en del av den tekniken också i våra piloter, som där vi är långt fram i Sverige. Så att det är väl mera hur ska det se ut och hur ska man få incitament i att investera i den tekniken som kan vara gagn för samhället. Så jag tror att vi löser de tekniska utmaningarna. Vi har inte allt idag kanske, men vi kommer att lösa det. Det är jag övertygad om. Nu får vi runda av, men då ska ni få chansen att lyfta fram en teknologi som ni tror kommer att ha stor betydelse i de närmaste 10-15 åren. Ni får inte säga lager. Ja, jag nämnde den i mitt föredrag. Jag tror kraftelektroniken kommer att ha ännu mer betydelse framåt. Det här med IT och styrning och datorer och sånt, det har vi, det ser vi överallt i samhället, med mobiltelefoner och så vidare. Och inte minst i att styra näten då. Men att vi behöver ha någonting att styra också i nätet, en styrbar komponent. Och då är turiston eller krafttransistorn ett utmärkt vad ska man säga, device eller en föremål som går att styra för att få till andra egenskaper i nätet. Och där har vi har tagit ett stort kliv egentligen på 90-talet, och du var med om det, Bosse, när vi gick från turistor till krafttransistor. För då fick vi möjlighet att reglera den mycket snabbare, och vi kunde både stänga av och sätta på och stänga av flera gånger inom samma sinusperiod. Och på det sättet har vi en mycket större frihetsgrad att styra aktiv och reaktiv effekt oberoende av varandra. Så det tekniksteget är taget, så att säga. Nu ska vi göra det ännu bättre, ännu billigare, investeringskostnader, ännu lägre förluster. Men det är mer en kontinuerlig utveckling där vi kommer introducera nya material troligtvis, kiselkarbid och så vidare. Men det är inte ett steg som sådant, utan det är mer ännu bättre, ännu billigare, ännu effektivare då. En kontinuerlig skala. Sista ordet till Lina, men kort och får inte säga lager. Nej, då säger jag mer el i transportsektorn. Det tror jag vi kommer se oss av, vilket kommer påverka i sin tur då behov och möjligheter i kraftsystemet. Men det tror jag kommer göra en stor förändring att vi får hela transportsidan elektrifierad. Perfekt. Tack så mycket. Då tackar vi talarna.